sont toujours visés. Alle med det? Och nu är alla med, riktigt. Varmt är kallt, vått är torrt. I alla väder vi lever för sport. Vi samlas ihop, alla tar del. Gillar oss alla med kärlek för spel. Matchen är igång på manlig och rus. Spelarna träffas av läktarens ljus. Och inget som slår, känslan man får. När i svenskade lag står upp år efter år. Stäng upp i våra sång. Våga satsa för att vinna. Hela alla oss som älskar spel. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Fredag, lördag, söndag. Så vi enade här. Bra, kom igen. Bra. Läsar varann, bra. Bra. Ska vi göra åttan fast vi inte i marken utan har det i luften, säger jag till. Och håller i luften. Breda reserv, Becka. Bra. Tack för det. Tack för bollen. Så kommer den här. Så den får. Bra. Nej, stanna kvar lite. Stanna. Nästan, är du med? Då känner du att det är det där. Då blir det bra. Så hoppar ni bara i sidled så här, zigzag. Och titta framåt. Titta framåt, titta framåt, nu är det fint. Ja, bra fram. Går det med knapp? Ja, då går vi direkt, går vi lite vidare. Och då tar vi tvåfotshopp, det har vi gjort det nu. Fötterna ihop. Fötterna ihop, knäna kontroll. Bra. Bra. Nej, men vi kan ta oss igen. Men om vi går snabbare, då går vi riktigt snabba. Bra. Färdiga, gå. 1, 2, 3, 4, 5. Bra. Varsågod. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Höger på den bollen, upp därifrån och slängs till vänster på den bollen istället. Så nu ska du inte säga höger? Jag säger inte höger eller vänster, utan jag bara ropar ja. Och så får ni själva vända bollen. Och vilken sida ni börjar med. Vi dribblar boll med insidan och med utsidan. Insidan, utsidan. Insidan, utsidan. Varsågod! Ja, det är en mellansteg som är nödvändig. Du håller avstånd 2 meter från bollen och du bara täcker och följer med. Är det fattat? Och vänt. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Vi tar den! Ja! Ja! Blickstopp! Svängning i höften! Det flyger! Kom igen! Hopp! Bra, Rebecka, härligt! Vaket! Och för! Sjunga ner, och nu för! Ja, härligt! Härligt!
kom en mål! Ja! Ja, fantastiskt, jättebra! Jättebra gjort! Så fort bollhållaren kommer innanför straffområdet, då får du attackera, då får du kombinera med och göra motlägg. Samtidigt som jag vill se att anfallare visar lite tempoväxling, lite höjning, finter, kommer fri och avslutar med skott. Och helst rakt in i nätmasken, inte någon strumprullare. Och nu ska vi börja med någonting som är oerhört viktigt som jag inte har sett riktigt ordentligt när vi har spel. Och då pratar vi om 10-10 på planen. En av saker som vi inte har glömt är att vi står på ett ben. Det vet vi allihopa. Men vad jag vill komma fram till är följande. När vi har haft två målspel redan och förra gången, då ser vi ett stort problem i försvarsarbetet, i det defensiva. En av de problemen är att hon har bollen. Hon försvarar bollhållare. Här är en medspelare till bollhållare, anfallare. Och här har vi en annan försvarsspelare. En av de största problemen är att vi står helt fel. Felet är att vi tittar på våra motståndare. Men vi hjälper inte den försvarsspelare som har tagit hand om bollhållaren. Fattar ni? Och i försvar, om man tar hand om bollen, spelar man snabbt hem. Nästa två står redan, bjuder direkt och kommer in i spelet. Och snabba byter. Kvick, snabb omställning. Är du med det? Försöker spelet dribbla, växtspel och komma tillbaka. Vi spelar vi 5 minuter oavslutet. Och det räknar vi allt om mål. Kolla vilket lag som vinner. Grön eller svart. Är du uppfattat nu? Ja. Vi lägger märke till att vi har rätt att få köra defensivt som vi har lärt oss nu. En fram till bollen, den andra inne, att den inte kan spela emellan, som jag har gjort ett par gånger redan. Fattar vi? Okej, nu kör vi. Ni får börja. Grön för hemma bollen. Försöker komma till avslut. Ja, nästa två, kom nu. Hajade, va? Detta. Om vi tillämpar de saker som vi har lärt oss nu, vad har vi gjort idag? Kan vi sammanfatta lite grann? Försvarsspel. Vad? Har vi lärt oss försvara, alltså rätt sätt. Ja. Tyckte ni att det stämde när vi hade spel? Kände ni igen att det var bra? Ja. Eller hur? Att vi inte släppte så mycket utan, att vi kröp lite närmare, gav understöd, täcka bättre. Vad det också är viktigt i den här spelformen, det kommer vi så småningom med att jobba med. Att vi snabbt kan omställa anfall, försvar, reagera, snabbt inspela, ha boll upp, direkt igång, snabba omställningar. Är ni med det? Jag tycker att det var bra. Jag till slut började det funka. Vi måste lära dig också den här spelformen lite grann. Det här kallar vi arsenal, en form. Anfall, försvar. Är ni med? Kommer vi att göra lite mer. Tycker ni det var roligt? Ja. Det kan vi göra både försvar. Vi jobbar med det vidare. Jobba hårt om de 2 veckorna som är nu framåt. Vi syns om 2 veckor igen. Har vi frågor? Inga frågor? Tack för idag. Ja. Hej allihopa! Hej! Vi har 2 grupper. Det är 99 och 98.
kan vi ha dem på den här sidan. Och om inte det, och de andra... Jaha. Då nollar här. Nu har vi haft varje grupp har sin låt, för ni har inte samma låt, eller hur? Nu ska vi göra någonting, ska vi kolla detta. Er låt, ni kan den. Och er låt, ni kan den. Och nu ska vi sjunga den samtidigt. Matchen är god. Är ni klara? Är ni klara? Då sätter vi igång samtidigt. 3, 2, 1. Det ska vara regn på sommaren. Men han skrivs en sol. Dricka rätt ut med kola. Och jag sa kör ett himla. Hylla alla oss som älskar spel. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Det var bra, ja, hej! Då får ni applådera dem och då är vi får applådera dem. Ja, bra gjort. Härligt, så ska det låta. Då har vi, då är träningen börjat. Så börjar vi normalt. Det fordras en lite rörelse i höfterna. Snabba vändning i höften. Här kommer vändningen. Happvändningen där. Happvändningen där. Jag har alltid balans och jag ser vad som händer där. Där. Så försvarar du. Kapp. Där. Är ni med? Varsågod. Snabba vändningen i höften. Happ. Hela vägen. Nu kör vi en halvvändning. Men höger upp i luften. Stanna lite, hoppa. Halvvändning, varsågod. Halvvändning. Kom bättre upp i luften. Vänt höger och vänster. Inte samma håll hela tiden. Vänt åt höger, vänt åt vänster. Höger upp och stanna och riktigt landa. Det måste vara höger upp, annars går det inte. Okej, okay. Bra. Sen är blues. Gå ner i varv. Tjuv! Det är det där. Få se. Lugn. Ja! Mer åt sidled. Tjuv! Det är bra, ser du. Och du kommer anfalla. Ja, och så blir det bättre. Tjuv! Nej, inte hoppa nu. Nu hoppar vi inte. Sticker vi! Starta! Ställ dig! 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 Ställ Hur skulle man kunna göra för att förhindra att sånt händer? Att den går mellan benen? Man hinner få ner händerna. Annars kan man göra så också, precis så. Om ni tänker på hur... Om ni tittar på internationell fotboll då. Hur går de ibland ut och räddar bollen? Och så spelar sig precis det här va? Man stänger till här nere och har de upp armarna här. Men är det väldigt nära? Det gäller det liksom bara att försöka skydda målet. Då kanske det är att stänga till där, göra sig stor här. Jag kommer inte att bryta mycket på att vi vill spela. Vad vi gör så, har ni spelat en form någon gång? Anfall, försvara och bryta. Har ni gjort det? Ja. Arsenal, va? Anfalla, försvara, bryta. Är det okej? Det kommer vi att göra, två mot två. Eftersom det är ojämnt måste de samarbeta, att det är sista. Du går med en gång, det är ordningsvalda. Press på bollen! Ge upp!
det blir ett avslut. Om anfallande lag avslutar, alltså skjuter utanför eller skjuter på målen. Och där. Ni som ska anfalla sen åt det hållet, stå beredda med en boll så ni bara kan sticka direkt. För då måste de försvara med en gång de som har avslut. Ja. Stå inte bara och vänta så här. Blir det ett avslut vid sidan av, ta boll och så kör. Det kan det bli om vi pratar om detta. Vi har samma boll i spel så länge den är i spel. Men är den utanför, då börjar det laget som i tur. Och det är med en ny boll, så de har alltid en boll i beredskap att snabbt kunna sätta igång. Är du fattat? Nu räknar vi också stämningen. Så vi spelar nu en tävling. Vilken vinner, den är den. Varsågod! Vem tar vem? För nu är det så att här ser jag nu sitter bollen att det är en som inte gör någonting. Här går en på bollen och en motstander där är fri. Så nu måste vi prata. Det är mitt. Jag tar bollen. Du tar du på kanten höger och den andra till vänster. Fattar ni vad jag säger? Ja. Då måste ni prata med varandra och kommunicera. Okej? Okay? Fem minuter. Sista fem minuter. Kör vi. Kom igen. Kör vi igång. Skjuter du boll? Vem går var? Matilda kliv fram, Matilda kliv fram. Frida höger, Frida höger. Ja, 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 visst. Ida! Bra, fortsätt, kom igen, bra. Ja, vad tycker vi? Vad tar vi med från idag, Gea? Att aldrig släppa fokus på bollen och spela. Ja, bra. Detta vändningar hela tiden i löpningen. Kommunikation här också, det sista. Gick bättre. Det var bra fart tyckte jag, det sista 3-3. Fin rörelse, snabba passningar, snabb kontroll. Och framförallt att vi var tvungna att snabbt fatta beslut. Eller hur? Och det handlar om det. Jag tycker det var bra. Frågor? Har du något annat? Nej. Ja. Sköt om er riktigt ordentligt. Se till att ni är riktigt koranta och krya. Helst för nästa träning om 2 veckor. Då är vi här igen. Okej? Okay? Ja. Ta av dig västra. Tack för idag. Tack så mycket. Har du lärt dig någonting idag? Filma, vad? Nej, men bara träna på att vara beredd på vad som helst. Var beredd på vad som helst. Man... Stå rätt på höger stort. Emilia? Ja, jag ska komma ut rätt typ på så. Ja. Lite bättre att komma ner på vänster sida också, va? Tycker jag, Maria? Men det kan vara lite fast. Ja. Rebecka? Tyngdpunkten, ja. Bra. Låg tyngdpunkt så är det närmare marken. Jättebra jobbat idag. Se till att komma in så ni blir varma och så nu. Nästa gång om 2 veckor så är inte jag här. Då är det Kjell Åker som kommer av med våra ställningar. Men det är samma tid för det som jag. Klockan 6.